får man gärna köpa med sig hela skivan hem ikväll. 100 spänn kostar den och ligger i den lådan där. Man har en skiva så tar man upp en skiva och stoppar ner en hundring. Så enkelt är det. Och det finns alla gånger med. Innan det så kommer en låt av Oskar Lindros. En låt som heter Från och med du. Yeah.
det som du håller på med. Det bästa av alla med allting. Alla lökanser. Du kan dansa med dig. Tack så mycket för det. Alla gånger.